Sofia. Klockan är 4 på eftermiddagen. Jag har varit i skolan hela dagen. Jag har inte hunnit redigera eller ladda upp liksom gårdagens vlogg. Jag tänkte göra det nu när jag liksom är hemma. Men det har varit en ganska fullspäckad dag. Väldigt, väldigt mycket att göra. Och ganska intensivt i skolan. Men jag ger inte upp min vlogg mest, utan ska försöka köra på som vanligt. Så gott det går liksom. Jag vet att de här två dagarna blir lite så. Men det blir nog bra ändå. Idag så skulle jag egentligen gått iväg med mina kusiner och hittat på något roligt. Men det blev tyvärr inte av eftersom att det var fullbokat och fanns ingen plats. Så att vi får avvakta och göra det vid ett annat tillfälle. Så jag har ingenting planerat idag, vilket är jättetråkigt, för att det blir ju en väldigt, väldigt ohändelserik dag. Så att, ja, jag vet inte vad jag ska göra av den. Men försöka hitta på någonting kul. Jag kanske åker iväg och handla lite. Kanske kan ta med mamma ut och åka någonstans. Kan vara kul. Och jag hade även behövt hämta ut paket för att jag fick en avi idag på posten. Så ja, vi ska försöka göra detta till en dag med lite aktiviteter. Så att, men klockan är 4 just nu, så att det är fortfarande massa tid kvar. Men ja. Nu tänkte jag först och främst bara redigera och ladda upp den vloggen som jag filmade igår. Så att det blir gjort, så att ni har en vlogg att titta på idag. Den kommer dock bli väldigt, väldigt kort om jag inte har förstått det fel. Eftersom att jag filmade inte jättemycket igår heller. Så att ja, det ska i alla fall bli gjort, så vi hörs lite senare. Det blev en liten förändring i schemat, eller hur? Ja. Jag går och handlar lite mat för ikväll. Och jag kände bara att det var lika bra att få det gjort direkt. Så nu ska vi se. Jag kanske inte visar vad jag har fått, men jag kan säga från vilket märke det är. Vi kollar här. Då kan jag säga att det är från märket Makeup Geek. Yay! Jättenice. Perfekt! Så det kommer också komma upp i min Black Friday haul. Eftersom att det var det jag köpte på Black Friday. Nu så tror jag att jag ska ta och äta en clementine. Och kolla på lite Vanderpump Rules. Jag vet att jag sa att jag skulle kanske be mamma att följa med mig någonstans och göra någonting. Men jag kom på att hon är på begravning just nu. Så att det får bli en chill dag för dig och mig idag, Walter. Kanske är det så att jag kombinerar dagens vlogg med gårdagens. Jag får se. Jag ska nog kolla på lite Vanderpump och sen så ska jag börja redigera yesterdays vlogg. Kanske äta en clementin och kanske någon kiwi. Men ja, det är det som kommer ske just nu i alla fall. Ja. Så vi hörs och ses strax igen. Ja, då var jag på samma ställe som när vi lämnade varandra sist. Jag har fortfarande inte hunnit redigera min vlogg. Men jag tänkte ge mig anden nu. Och ja, alltså jag tycker bara det är så tråkigt att det blir så tråkiga vloggar. Det blir nog inte roligt för er att se. Jag försöker komma på någonting jag kan göra, men jag vill liksom inte heller tvinga fram någonting för att egentligen så orkar jag inte, och orkar jag inte så blir det ändå inte bra liksom. Så att jag tror nog att det får bli en tråkig vlogg, eller två tråkiga vloggar. Vi tänkte äta lite paj idag. Det var länge sedan vi åt paj. Jag har väl i princip mest suttit här med Walter och liksom lekt med den här. Ja, och snart så börjar Dr. Phil och det tänkte jag titta på. Jag älskar Dr. Phil. Kanske kan måla någonting i min målarbok.
Ja. Jag kollade även på Vanderpump Rules. Är det någon av er som kollar på den? Vem är i såna fall er liksom favorit? Jag vet inte vem som är min favorit. Jag gillar den serien rätt mycket. Mycket intriger och mycket spel och sånt där. Och det är skönt och liksom, det är skönt att slippa vara med om det, men samtidigt väldigt kul att liksom se. Jag vet inte, man dras in i det, men man vill ju helst inte vara inblandad själv. I alla fall inte jag. Så ja. Nej, men vad säger ni? Det blir väl lite vloggredigering nu, tänkte jag. Han bara sitter här, titta. Han är så ivrig till att ta den. Ja, ta den då. Ta den då. Det är en stark liten bov också. Han är galen. Ta den då. Var är den? Åh, han missade den ju helt. Backa, backa, duktig kille. Ja, duktig kille. Det var ju så snyggt. Okej, vloggredigeringstajma. Bye bye.